Jag tror att det är en räckord. Josef, vilka har jag mest i den röken? Vad är det? Det är ju vackert. Jag har Så du inte där i den byggaste mot? Jag kan inte visa. Visa. Vi sombrer i väder nu när. Jag har inte sombrer, jag har vis.